igång. Och vi börjar väl längst fram i alfabetet, inte med Adam, men med Bertil. Bygg- och anläggningsprogrammet. Ruben Östlund, välkommen fram. Innan vi fortsätter, då har vi barn- och fritidsprogrammet. Ida Helgesson, varsågod. Har vi ingen Ida här idag? Ingen Ida. Då fortsätter vi med ekonomiprogrammet. Och här vet jag att Gustav Hedström kanske inte är här med oss idag. Då går vi vidare och då är det ju eftertra, Wilmer Aronsson. Och så fortsätter vi på fordon, men fordontransport med utgång mekaniker, Viktor Olsson. Krångligt att gå den vägen, så vi rekommenderar den sidan. Och nu fortsätter vi med handelsprogrammet och Hampus Melin. Hotell och turism, Malin Edlund. För det naturvetenskapliga programmet vill jag ha fram Nor Ibrahim. Del sida, tack. Naturbruk, Hugo Sjödin, välkommen. Leverat sida här. Det är sista vi ska få rätt när vi går i skolan. Gå fram på scenen på rätt sätt. Samhällsvetenskapliga programmet, Sara Stav. Och för teknikprogrammet, Benjamin Denise. Vård och omsorg, och då vill vi ha upp Maja Rosenlöf. Då så, då ska vi fortsätta och dela ut de här stipendierna, och då lämnar jag över mikrofonen så länge. Ja. Varsågod. Bara
bäst på teknikprogrammet. Han är ju faktiskt bäst på hela skolan. Så där, det var stipendierna från skolan. Vi tar ytterligare fanfar till det här fantastiska ungdomen. Kära studenter, vi ska...